Det är ju så glad. Ja, jo, det blir jag i och för sig. Men jag tänkte på en sak. Stina med Sven. Stina med Sven gör entré med reportage, sketcher, talkshow, intervjuer och musik. Men om det i alla fall kunde heta Stina med Sven Melander. Se fram emot 10 direktsända program med start lördag, kanal 1. Nästa lördag klockan 20 börjar Stina och Sven. Nu är klockan alldeles strax 21. Då börjar i TV2 Dokument utifrån, som ikväll handlar om Turkiet. Här i kanal 1 så lämnar vi alldeles strax över till Aktuellt.